Multi-Phantom Creations. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Idag ska vi kolla på den underbart dåliga serien Portkod 1321. Det här är en tv-serie och vi brukar vanligtvis inte recensera tv-serier, men eftersom man lätt kan slå upp alla avsnitt i en 2 timmar lång standard ungdomsfilm så kan jag väl lika gärna göra ett undantag. Så börja inte fråga om jag ska recensera Rederiet nu, för det kommer inte hända. Portkod 1321 kom ut i 10 delar 2012 och visades bara på SVT Play. Det blev en stor hit med över 300 000 tittare per avsnitt. Serien är så populär att det till och med finns en hel flashback-tråd där de diskuterar huvudpersonens bröst. Det är ju då man vet att man lyckats. Seriöst, vad fan är det för fel på flashback? SVT håller just nu på med en andra säsong och det finns redan en namninsamling för att de ska göra en tredje. Det finns till och med de som kallat det för det bästa som SVT gjort. Någonsin! Men frågan är om serien verkligen är så bra. Förtjänar den verkligen alla hyllningar den fått? Jag tror jag vet svaret, och det är nej. Men vi kan kolla på den då. Serien börjar med att 3 tjejer ska sluta nian. Alltså jag kan inte fatta att vi slutar nian. Redan? 20 sekunder in i serien och vi ska redan sluta nian. Tiden går så snabbt. Jag kommer ju nästan fortfarande ihåg förtexterna. Alltså, fy. Tjejen i mitten är seriens huvudperson, Agnes, som har en mamma som är schlagerstjärna. Hon är typ en ICA Basic-version av Carola. Under sommaren ska Agnes, hennes nya styrpappa och styrsystern Steff åka med på mammans turné. Men Steff och Agnes, som båda går i nian, gillar inte varandra. Emil, sluta! Fy fan vad taskigt! Kan man vara lite mer störande? Oh, verkligen. Redan nu kan man dock lista ut att de kommer bli bästa vänner i slutändan. För det här är typ som början på alla buddy cop-filmer någonsin. 2 karaktärer som inte gillar varandra tvingas samarbeta och upptäcker att de inte är så olika, vilket gör att de blir vänner och lyckas lösa fallet. Här är det ju inget fall som ska lösas, men ni fattar principen. Priset för bästa betyg i årskurs 9 går till samma som förra året, om jag inte minns fel. Vadå samma som förra året? Har hon som fick bäst betyg i nian förra året gått om nian? Fattar du hur jävla dåliga resten av klassen måste vara om den som fick bäst betyg fick gå om en klass? Agnes Modin i 9C, grattis! Fan vad pinsamt! Sen klipper vi till när Agnes är ute och shoppar med sin kändismamma. Alltså ärligt talat, hur gammal ser jag ut? 35 eller 45? Du ser ut som att du försöker få åt. Agnes mamma berättar att hon vill åka på den glamorösa turnén själv med hennes nya kille. Bara första veckan och så kommer ni sen. Ja, det gäller ju bara första veckan av den här 7-dagars resan. Agnes blir inte så glad över att behöva spendera tid med sin nya onda styvsyster slash framtida bästa vän, men har inget val. Har du lust att hämta den i 38? Hur gick det med dig? Det gick bra. Vänta, jag tror att du blöder. Ja men för fan, detta är ännu en extremt överanvänd kliché. Fast den här gången är det hämtat från romantiska komedier och inte från buddy cop filmer. 2 personer träffas av en slump och har ett awkward men charmigt första möte. Och inte långt därefter blir de tillsammans. Det används i Notting Hill, The Wedding Planner, My Big Fat Greek Wedding, 51st Dates, Wimbledon, 500 Days of Summer, A Lot Like Love, 2 gånger, P.S. I Love You, Definitely Maybe, The Holiday, Elizabethtown, Fools Rush In, Pretty Woman och många, många fler. Det är så jävla överanvänt och lat sätt att introducera en relation på. Och fråga inte varför jag sett alla de där filmerna. Efter lite patetisk romcom 101 klipper vi till Steff och hennes pappa som ska på middag hos ICA Basic Carola. De blir välkomnade in i lägenheten och får en festlig måltid med ICA Basics pizza och sushi. Steff, ska du inte komma och sätta dig? Ja, nej, det är faktiskt helt okej. Jag tycker du ser fett äckligt ut med pizza och sushi. Wow, bara för att ICA Basic är lite billigare så håller det inte en låg kvalitet. Det är ju typ gourmet-versionen av Eldorado för fan. Nu skulle du berätta någonting, eller? Alltså, vi tänkte så här nu när vi ska åka bort tillsammans att ni kunde bo här. Alla 3 hos oss. Vadå? Jag ska bo här? Så ni lämnar 2 16-åringar som hatar varandra ensamma i ett hus och tar hand om en 10-åring mitt i en storstad. Fan, skitbra det alltså! Steffs pappa har dessutom hyrt ut sin lägenhet till några tyskar, så Steff kan i princip välja mellan att bo hos Agnes eller att bli hemlös. Jag känner att scenen har blivit mycket intressantare om hon valt att bli hemlös. Steff stormar därifrån och Agnes går in på sitt rum och får ett utbrott. Hon kastar en kudde, men får direkt så mycket skuldkänslor att hon städar upp. Hon är inte så bra på det här med raseriutbrott, känner jag. Vi klipper sen till när Steff ska flytta in i lägenheten, och så fort föräldrarna ur bilden börjar den stora dramatiken. Vad gör du? Jag tar yoghurt. Men det är min yoghurt. Din yoghurt? Jag köper den yoghurten till mig, därför är det min yoghurt. Kommer du till mitt hem och tar min yoghurt? Hur ska vi någonsin kunna lösa den här omöjliga konflikten? Agnes får sen ett samtal från sin mamma, där hon säger att de inte får följa med på turnén överhuvudtaget. Du kan väl unna mig det här, Agnes? Ska inte jag också få lite kul?
Jag skaffar inte barn för jag behöver ta ansvar för er. Jag tror jag får döpa om henne till Eldorado Carola. En sämre mamma får man fan leta efter. Agnes och Steph bråkar om något bullshit och råkar låsa sig ute. De blir rädda av deras granne Igor som släpper in dem i sin lägenhet så de kan skrika på Bill. Bill! Kan du öppna dörren eller? De kommer också på att de kan utnyttja Igor för att passa Bill. Så slipper de också ta ansvar. Och de blir skyldiga honom 500 spänn för tjänsten. Jag vet inte om jag ska lämna min 10-åring hos ett deppigt metalhead som jag knappt känner. Bara sådär liksom. Alltså hon är inte allergisk mot något. Okej. Men är hon allergisk mot Satan? För då kan hon inte vara här inne. När de är inne i Igors lägenhet kommer några 20-åriga killar förbigående. Bland annat snubben som kvaddade Agnes näsa. Och Steph fixar en grupp dit med honom och han så kallade bandpolare. 5000 gånger har jag sett på det. Alltså nej. Bara nej. Det är den här typen av hacks som gör musiker ett dåligt rykte. Det är bara några douchebags med en gitarr som inte skrivit en enda låt. Men de gillar tanken på att ha ett band eftersom de hört att snubbar med gitarr får en massa brudar. De tror att de per automatik blir djupa och poetiska för att de kör en Oasis-cover och säger att de skrivit den själva. Och det här bandet är verkligen den här skiten i sin renaste form. Vi försöker ju gå bort från det här liksom konsumerande som all musik bygger på. Liksom. Ja, vi tar lite därifrån. Lite därifrån och blanda ihop till någonting jävligt fett. Tyngsta jävla skiten helt enkelt. Yeah right, nej. De flesta så kallade band av den här typen ger upp efter att ha gjort sin första EP eftersom de upptäcker att det är skitsvårt att göra musik. Och vad de än gör så låter det som en sämre version av det de hämtade inspirationen ifrån. Varför? Jo, för det tar tid att bygga upp en unik stil. Det kräver massor med jobb och tålamod. Det räcker inte med att ha lärt sig några powerackord och tagit på sitt blåa urringade linne. Det värsta är dock när den här typen av band faktiskt lyckas och blir kända. Är de bara tillräckligt snygga och charmiga behöver de inte ha någon talang eller vara fucking unika överhuvudtaget. Det finns ändå de som kommer älska dem. Det är fucking förjävligt! Har de med gitarren utan att ha stämt den? Ja, det fixar vi sen när vi har hitlåtarna va? Agnes känner sig obekväm och går därifrån. Sund reaktion. Så jag träffade Hannes först, kan inte jag få prata lite med honom då? Du sa faktiskt inte claimed när du träffar honom, så det gälls inte. Steph lyckas övertala Agnes till att gå tillbaka. Vad gör ni? Vi försöker hjälpa Bengen att komma fram till hur han ska hålla sin bas. Han har inte lärt sig spela än, men det är lugnt. För bara han håller basen snyggt så fixar sig resten själv. Näsblodsnubben som heter Hannes drar med Agnes för att bada. De har sedan ett litet badmontage och efteråt säger Hannes att han tycker att Agnes är söt. Tycker du är söt? Som blir smickrad när en blandning av Niklas Wahlgren och bröderna Skarsgård kallar henne för söt. Har lite mer värdighet för fan. I bakgrunden ser man Steph och en av killarna hångla samtidigt som de dricker öl. Saliv. Öl. Saliv. Nästa dag är det Steffs mammas födelsedag och Steph vill köpa något fint till henne. Så hon och Agnes åker och förhandlar med ett kreditkort Agnes fått av sin mamma. Fan vilken bra idé att ge en 16-åring ett kreditkort. Gud vad snygga. Jag tror fan jag ska köpa dem. Kan jag få kortet? Jag får inte. Min mamma fyller år och jag ska inte ens kunna köpa en present. Med din mammas pengar. Agnes går med på det till slut och när Steph håller på att betala ringer hennes mobil. Det är från mentalsjukhuset där Steffs mamma är inlagd. Agnes ger telefonen till Steph och de har dåliga nyheter. Ja tyvärr, hon kan varken ta emot samtal eller besök just nu. Det var mamma, hon... eller hennes plan hade blivit inställt. Så även efter att Agnes sett det var från mentalsjukhuset de ringde så ljuger Steph om det. Hon önskar säkert att han hade en lika cool mamma som Ica Basic Carola. De hela tiden framställt Steph som en hård tjej som inte tar någon skit. Och genom att säga att hennes mamma ligger på mentalsjukhus försöker de göra henne till en lite djupare karaktär. Men det känns väldigt klumpigt genomfört. Det är nästan aldrig någon påverkan på vad hon gör eller hur hon är. Utan de slänger bara in det lite då och då för att påminna oss om att hon är djup och mångfacetterad. Men det blir hon inte. För att muntra upp Steph går de på ett shopping spree med mammans kreditkort. Antar att de vill ha en garanterad plats i ett avsnitt av Lyxfällan. Vi löser våra problem genom att slösa pengar som inte är våra. High five! Så nu är de typ bästa vänner, vad var det jag sa? Men i och med att det varit så pass förutsägbart hittills kommer de bli ovänner i tredje akten. För så är det ju i alla buddy cop-filmer. Och den här serien har uppenbarligen använt rush hour eller dödligt vapen som mall för dramaturgin när manuset skrevs. Okej, men Stefanie, vi har köpt smink. Alltså du fattar inte, alltså du har aldrig varit snygg. Nej, du ritar ju rakt, du ritar det rakt över. Uppenbarligen. Ni kommer ihåg den där klassiska scenen i rush hour när Jackie Chan sminkar Chris Tucker och de bondar över det. Okej, allt är inte exakt likadant, men ni fucking fattar vad jag menar. De knasar runt och sminkar sig och då plötsligt får de syn på någon de känner igen. Tidigare har vi förbigående fått se att Agnes följer en blogg som heter Evves mode och det är hennes stora idol. Vad tror du om det här? Nej men gud, vadå Evve och Hannes? Fan vilket gigantiskt sammanträffande!
Att det är tjejen som Agnes följer på bloggen har absolut ingen betydelse för storyn, mer än att de känner igen henne i affären. Det hade funkat precis lika bra om det var ett Hannes de kände igen och en random tjej som kom fram till honom. De få gångerna som det finns en koppling till bloggen i storyn hade samma grej kunnat funka på en tjej utan en populär blogg. Hej Hannes. Tja, tja. De hade nästan gått iväg. Hade inte Steph sagt hej hade de sluppit den här fan vad pinsamt situationen. Och det ville de väl. Fy fan vad krystat. Det blir ännu ett pinsamt och awkward möte för Hannes och Agnes, så nu är det fan satt i sten att de kommer att bli tillsammans. Men för att det ska gå måste Hannes vara otrogen mot Eve, och där har ni seriens huvudkonflikt. Det är som motsvarigheten till själva fallet i en bodycop-film. Väl hemma igen kollar Agnes igenom Eves blogg och hittar bilder på Eve och Hannes tillsammans. Så hon har följt bloggen slaviskt men aldrig sett någon bild på hennes love interest där. Okej, det hela blir bara ännu dummare. Men om jag ska vara helt ärlig, trots sina brister har den här scenen hittills varit rätt så bra. Skådespelarna är bra, det är välfilmat, och man bortser från att det är kliché så är det ett okej manus. Vem vet det här med att det är det bästa SVT gjort kanske till och med stämmer? Vad fan är det som luktar? Du har pruttat, eller hur? Va? Nej. Du har pruttat. Ja, men jag visste väl inte att du skulle komma hit. Men vadå, så äckligt luktar eller inte? Du tycker inte att det luktar så äckligt? Vadå? Det luktar lite mysigt. Lite. Glöm allt jag sa. Hej. Nu skyller jag mig 500 spänn för bil. Ta det kort! De blir avbrutna av någon som visslar från gatan. Kan vi komma upp eller? Ja, visst. Vad är det för kod? 1321. Skitbar idé att skrika ut portkoden så att alla kan höra det. Hur ska du kunna vinna på portkodslotteriet? Grabbarna kommer upp i lägenheten och Agnes går för att visa sitt rum för Hannes. Steph slänger ut Igor som kan vara ensam med den andra killen som kallas Knutte. Mer känd som Ville från Livet enligt Rosa. Kan jag få datan? För att jag ska byta min tid. Vad? Nej, det är bra val. Den enda låten vi har licens till. Fan vilket bra val. Sen hånglar de sketan och dricker sprit. Om hon måste spå ut kyssarna med sprit är det nog ingen bra idé att hångla med snubben. Samtidigt visar Agnes sitt rum för Hannes. Är det du? Alltså den där är jättegammal, den är typ från femma eller något. Nu ser ni. Nu satt. Så jävla varmt här. Han ser en bild på henne från femman, sen tar han av sig tröjan och lägger sig sensuellt i sängen. Vad fan? Du vet, häromdagen. Även. Du undrar om det är min tjej. Eller vad är det? Ja. Och? Ja, ska vi ligga nu då, smek, smek? Jag fastar liksom inte vad vi två... Agnes, vi har inte gjort någonting. Smek, smek. Hur tar du bild? Ja, det är till min tjejs blogg. Idag var min kille otrogen med den här 15-åringen. Hashtag cute. Nu ska jag ta på dig istället. Jag ska ta på din arm. Då lär jag spänna den. Alltså, mina ögon är här uppe. Sen börjar de hångla och går hela vägen, fullbordad otrohet. Samtidigt spyr Stefan all spriten och ligger helt utmattad i sin säng. Då tar Knutte tillfället i akt och försöker ha sex med henne. Steph vill inte, men lutar sig bak och kysser Knutte. Vilket inte är någon bra idé, för då tror han att hon är okej med det. Detta är faktiskt en ganska bra och realistisk skildring av våldtäkter, eftersom det ofta är så här de ser ut i verkligheten. Det är sällan en äcklig gubbe som väntar i buskarna med en stereotypisk blottarjacka, även om det är det man oftast tänker på när man hör ordet. Så det är definitivt någonting som serien gör väldigt bra. Fan, det blir inte kul ju. It's raping time! Nästa dag sticker de till stranden och träffar på grabbarna i fejkbandet. Gissa då. Men... Har du ölen med dig? Så gör Agnes en puss framför de andra. Är det ingen av hans vänner som reagerar på att han är otrogen? Inte det minsta. Men fucking 16-åring dessutom. Vi hade en skitbra spelning på gång. Men det blev inget, för jag hade inte lärt oss instrumenten än. För att vara snäll mot grabbarna lånar Agnes ut sin mammas lägenhet så de kan ha sin sketna spelning där istället. Det firar de genom att bada nakna. Jag sa att du är snygg. Agnes flyr medan Hannes går och hälsar på Eve och ingen av grabbarna beter sig som att de precis bevittnat extremt uppenbar otrohet. Någon av dem borde ju reagera på något sätt, eller de solgöra mot Hannes att de inte har någon egen moral alls. Alltså, vi vet så pass lite om dem så vad som helst är möjligt. Agnes står dessutom och ser på när Hannes håller Eve för ögonen och ger henne en puss. Exakt samma sak som hon gjorde med Agnes innan. Fan vad okreativt. Vi klipper sen till Gröna Lund någon dag senare. Agnes och Steph ska ta med bil för att åka lite karuseller. Men deras kreditkort har blivit spärrat. Så de får sjunga till sig pengar istället. Now I know that you and I, we going up, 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 up. Jag hade snarare gått fram och tagit pengarna, för det där låter fan för jävligt. De lyckas sen få ihop tillräckligt mycket pengar för att ta sig in på Gröna Lund. Bara entrén kostar 110 spänn. Vad fan är oddsen för att de ska få ta ihop 330 spänn på att sjunga så här? Och dessutom har pengar över. För fan kan annars Bill åka karuseller och käka sockervadd och pizza. Vi ska käka pizza. Vi har inga åkbiljetter kvar. I samma stund som de kommer in på Gröna Lund får Agnes ett sms från Hannes och vill sticka hem för att han kommer över. Så vi var tvungna att höra hennes cover av Euphoria helt i onödan.
Hon städar hela lägenheten och sitter och väntar på honom. Men han kommer aldrig. Så han är otrogen mot sin hemliga älskare med sin faktiska flickvän. Sicken jävel! Samtidigt på Gröna Lund träffar Steff och Bill Igor som fixar in dem på en karusell. Efteråt somnar Bill och Steff öppnar upp sig för Igor och berättar om sin sjuka mamma. Så hon spelar inte tuff inför Igor. De kommer bli tillsammans senare, om ni nog inte redan listat ut det. Vad var det jag sa? Nästa dag kommer Hannes och bandet över för att förbereda inför sin spelning. Alltså ni kan inte testa högtalarna med en bra låt, det kommer inte matcha ert sound sen. Steff är inte så glad för att Knutte är där och saboterar grabbarnas riggande. Men alltså seriöst, på riktigt, vad är hennes jävla ursäkt för att vara sånt psycho? Hennes mamma är ju typ alltså inlagd på psyke på riktigt, så är psykiskt sjuk. Hon lutar sig fram som att hon ska viska, men säger det högt så att alla kan höra. Skitsmart! Precis innan spelningen går Hannes in på Agnes rum halvnaken. Okej, stryk det. Helnaken. Är det en kvart kvar till spelningen? Vi hinner en liten snabbis. Så ska vi behöva din hjälp. Jag har två olika outfits. Så här vanlig men ändå typ soft liksom. Sen har vi slappt linne, lite annorlunda färg typ. Hur svårt är det? Det är en helt vanlig enfärgad t-shirt och douchebag för kläder. Ni kommer låta lika dåligt vad du än har på dig. Plötsligt plingar det på dörren och vem står där om inte Ebbe? Tja! Hej! Hur har det gått med någonting där, älskling? Men vadå? Nej. Men du tänker spelningen? Mm. Ja, det går skitbra. Jag trodde du skulle fråga om otroheten, men alltså med spelningen går det bra. Ebbe drar med Agnes för att ta en cig så att Hannes kan förbereda sig inför spelningen i fred. Du, har du märkt något annorlunda med Hannes på senaste tiden? Har du sett honom med någon annan tjej eller så? Jaha, om jag, nej. Nej, det har jag inte. Fan vad skönt. Ja, men nu kan du pusta ut. Den här random tjejen som du precis träffade sa att det inte var så. Då måste det stämma. Samtidigt träffar Steff Knutte på festen. Men vad fan är ditt jävla problem? Kan du bara gå härifrån? Ja, men vad fan är ditt jävla problem? Alltså måste man bete sig som ett jävla psykfall bara för ens morsa är det? Bara där, förolämpa hennes mamma så vill hon säkert ligga med dig. I am awesome. Nej, inte riktigt. Steff blir ledsen och går upp på taket. Där träffar hon Igor som vill prata om det som hände på Gröna Lund. Men Steff bara dissar honom. Du är en fin jävla tönt som ingen vill ligga med och det är så här, det är fan inte mitt problem, okej? Okay? Han har inga finnar, men okej. Okay. Sen är det dags för konserten och de har faktiskt lyckats få upp en imponerande skara mutade vänner. Här är vår debutsingel, 55 000 kärlek. Ge mig någonting jag kan lita på. 55 000 kalla vinterår. Wow, den här var verkligen ingen vidare. Jag tror att båda tjejerna vill göra slut med honom efter att ha hört det där. Ja, hur var det nu? Du hörde dem sist va? Du kan ta dem, hej då! Steff har fått nog av allt trams och skriver på Evers blogg att Hannes är otrogen. Eftersom att Ever litar mer på felstavade anonyma kommentarer på sin blogg än på sin pojkvän så blir det hus i helvete. Alltså fattar du hur jävla mycket skit jag fick av Ever för att din kompis skrev det jävla inlägget? Agnes sitter också posten på bloggen så hon måste verkligen staka Ever och läsa alla meddelanden hon får. Fattar du vad du har gjort? Alltså Hannes är skit så jag fick ta tag på honom när jag ringer. Han svarar inte, man vill inte prata med mig längre. Vad? Jag berättar bara sanningen. Jag tror att det var viktigt. Du brukar berätta sanningen för folk, eller hur? Så nu har vi kommit till biten i den tredje akten när de blir ovänner igen. Så jävla förutsägbart. Agnes sticker till Hannes för att prata och får den här dyngan slängd på sig. Varför är du med mig om du liksom vill vara med Ebbe samtidigt? Det är typ som när du har käkat en riktigt jäkla nice middag. Du är så här perfekt mätt verkligen. Men så glider desserten in. Så känner du liksom, men vad fan, jag kanske är lite sugen på en efterrätt ändå. Typ så. Tror han på allvar att det här kommer att låta bra? Agnes har ju bara varit med honom för att hon tror att hon är speciell i hans ögon. Och nu säger han i princip att hon inte är värd ett piss. Rakt i ansiktet på henne. Vadå, så det är det jag ger för dig? Din efterrätt? Ja. Alltså, Hannes känns nästan för douchey för att vara på riktigt. Han är som en jävla karikatyr och fullkomligt omedveten om att det han sysslar med inte är okej. Så omedveten att det blir orealistiskt. Agnes går därifrån och på vägen ut träffar hon Ebbe och berättar sanningen för henne. Det är jag. Det är jag som har legat med Hannes. Det är mig han har träffat. Samtidigt träffar Steffen random snubbe i en park som på sig var en fotograf som vill ta bilder på henne. Yeah right, han är säkert vd på American Apparel också. Hon tar med honom till lägenheten och när Agnes kommer hem ligger de i sängen. Men stick då gubbjäveln, dra dig ifrån jävla äckel! Men var det där Steff? En random alkis jag hittade i parken, jag vet inte. Steff berättar sen om det som hände med Knutte och att hon har haft problem med att säga nej till killar även när hon inte vill. Detta gör så att de bondar och blir vänner igen. Ja men vad bra, då har ju allting löst sig. Eller vänta, har de inte glömt någonting? Vad fan har Bill varit hela tiden? Bill, vad fan har du gjort? Ah, hon har legat död i badrummet. Sådär, nu är allting löst. Push it to the limit. Walk along. Nej, det kommer mer. De tar Bill till sjukhuset och blir uppläxade. Vem är det egentligen som har ansvar för Bill? Det är vi. Hur gamla är ni?
16. Alltså det är lugnt, det är verkligen det. Så jag har gjort det flera gånger förut och det har gått jättebra. Vet du vad? Det är inte lugnt. Där hade vi moralkakan. Fast vad snarare en moralkaka till föräldrar. Ta hand om era barn, annars kommer de fucking dö av en jävla alkoholöverdos. Ta hand om dem. Kan vara farligt. Agnes mamma kommer dit och är sur för att hon fick avbryta sin semester. Men alltså, hur kan du lämna en 10-åring ensam hemma själv? Ursäkta. Och Agnes berättar för henne hur värdelös hon är och att hon bara lägger över ansvaret på andra hela tiden. Vi klipper sen till när skolan börjar igen och Steff och Igor sitter och pratar. Du menade verkligen inte det jag sa till dig. Vadå, att jag är en ful tönt som aldrig kommer flyga? Nej, inte det. Det menar jag. Men de hånglar och sen är allt bra igen. Och Steff och Agnes är bästa vänner. Yay! Och sen är det slut. Så det där var Portkod 1321. Den här serien är definitivt överskattad. Även om skådespelet överlag är riktigt bra för en ungdomsfilm så är storyn väldigt kliché. Manuset är också väldigt tunt och många av karaktärerna känns underutvecklade och vissa situationer känns extremt krystade. Vändningarna är väldigt förutsägbara och som jag sa tidigare så går det att likna hela seriens struktur vid en bodycop-film. Det kan verka som en genre som ligger långt ifrån den här serien, men strukturen är väldigt lik. Låt oss ta Rush Hour som exempel. Två personer blir tvungna att hänga med varandra. De gillar inte varandra till en början eftersom de är så olika. De blir vänner då de inser att de inte är så olika ändå. Någon konflikt uppstår som gör att de båda blir ovänner ett tag. De återförenas och besegrar skurkarna. Det är inte bara bodycop-filmer som använder den här strukturen. Utan det går att applicera på mängder av genrer. Det är ett prövat koncept som nästan garanterat går hem hos publiken. Men har man väl sett mönstret går det inte att göra det osett. Så Portkod 1321 är en väldigt medioker serie som fått mycket mer beröm än den förtjänar. Men Igor har ju en Biker Mice från Mars-figur i bokhyllan, så serien får 10 av 10. Hon, lilla syster, hon borde prata jättebra stolska. Jag vill inte vara hemma själv. Men Bill, lägg av. Slura snöge med mig.